Välkommen till ICA-strömmen. Här kan du köpa bananer, blommor. Här kan du blanda din sallad. Varför handlar du på ICA-strömmen? Jag handlar på ICA-strömmen för att det är väldigt studentanpassat. Det finns... Välkommen hit till din butik. Att handla här är största drömmen. Att handla här är största drömmen. Välkommen. Ja, tack så mycket Ronny. Då ska vi gå vidare till nästa punkt och det är att vi ska välja ett personalombud i butiken som ska se till att vi trivs på jobbet, att vi sköter våra uppgifter. Jag har fått in en intresseanmälan och det är från dig Christian. Ja, är det någon annan som vill anmäla intresse? Nej? Varför ska vi då välja dig Christian? Det ska du få se. Christian, det var jättebra. Du blir ombud. Nu jobbar vi. Var det verkligen smart att gå till Christian och personalombud? Jag tror inte det är så stor grej. Han ska bara ha lite extra koll. Det kommer inte förändra så mycket. Kan ni släppa ut härifrån? Hallå? Släpp ut mig. Är det någon där? Korja, du jobbar på jättebra. Jag skriver upp det här. Larma du så släcker jag. Absolut. Förresten, har du sett Christian? Har han gått hem? Jag vet inte. Jag tror han fick bråttom säkert. Så han är nog hemma. Oh.